my god. Jag har landat i Stockholm. Mitt fina, fina Stockholm. Kan vi se, här har jag alla min packning. Det är kaos. Men jag har landat. Så att, ja, jag har landat nu i Stockholm för att jag spontanbokade resa hit, eller jag och bästa bokade en resa hit för att jag ska få komma hem den här helgen och pussa på min pojkvän. Jag ska ut nu och möta Benjamin. Nej, men jag kommer börja gråta. Det här är för fint. Okej, men jag är inne på toaletten här bara på Arlanda. Jag var tvungen att tömma tanken så att säga. Men välkommen till en liten Sverigevlogg och nu ska jag få träffa Benjamin. Let's go. Hallå där i kvarten. Welcome to my crib. First we have... Har du städat? Du luktar jättestädat. Oh my god. Nej. Hello house. Nej, har du tänt ljus? Varför är du söt? Oh my god. Gissa vart jag är. 1, 2, 3. Bland de svenska chipsen. Va? Det finns ingen annan anledning varför man åker hem. Är det? Fan vad gott, va? Lite landchips kanske. Oh, no. Lite. You're motherfucking home. Heaven, heaven, heaven. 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 Okej, men nu blir det chips. God morgon från Sverige. Jag har sovit i Besses gamla tröja och hans kalsonger. Jag har precis vaknat. Benjamin ligger fortfarande och sover. För jag ska faktiskt åka och lasra den här lilla tatueringen idag igen. Eftersom nu passar jag på nu när jag är hemma. Så därför blir det en liten tidig morgon. Och ja, men jag är så exalterad på att få vakna här hemma. Gos. Och kolla vilka fina blommor jag fick igår av Amanda. Hon kom förbi igår kväll och knackade på med en bukett blommor. Jag fattar ingenting. Och hon bara, här lite blommor. Som ett liksom, hej för att du är hemma för helgen. Man bara, va? Alltså så fina. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. Okej, hej allihopa. Nu sitter jag i bilen. Jag ska åka och lasra min tatuering. För jag passade på att boka in det nu när jag är hemma i Sverige över helgen. Skittrött. Och bästa ligger kvar. Men ja. Så jag kanske passar på att göra lite så ärenden nu när jag är ute och åker. Passar på när man är i Sverige liksom. Från samma. Men nu åker vi och lasrar. Okej,
så, nu har jag, vet du, jag har lasrat mig. Check, det gick bra, det gick supersnabbt. Gjorde lite ont men inte så farligt. Vi får se vad det blir med den här tatueringen. Mitt mål är ju att fixa den på något sätt, så att jag bara, som jag ser den hela tiden som ligger på armen, på framsidan av armen, så blir det ju att jag ser den ofta och jag vill bara få den perfekt. Jag köpte en kaffe och nu tänkte jag åka på vidare ärenden. Jag skulle behöva åka till Elgiganten och fråga, för min MacBook har fått upp så här notiser om så här, startskivan är full. Och jag försöker rensa och jag vet bara inte vad jag ska rensa. Jag ska se om de kan hjälpa mig. Och sen ska jag ringa Besse och se om han har vaknat och vad vi ska hitta på idag. Okej, men åker vi. About to leave, already packing, come with me, I'm not really asking, we'll get away. To a place where we don't know. Det roliga är att även fast det är sånt här regnigt och keft höstväder, så är det ju lite mysigt. Man skulle typ kunna gå hem nu, köpa en lite mat och bara kolla film hela dagen i sin pojkvän. Jag har i alla fall fått hjälp med min Mac-data nu, för att den startskivan var typ full. Så att han hjälpte mig på Elgiganten att rensa den. Och hem, byt till en gosig jacka, hämtat Besse. Nu ska vi äta lunch. Nu har vi bunkrat upp här. Här ska vi kolla. Och så ska vi kolla på en film. Den filmen som heter After. Men först ska vi åka och köpa godis. Så jag har satt på mig mjukiströja och Bessies mjukisbyxor. Och nu får vi köpa godis. Vad hände med byxorna? Crib. Dags för hem. Klockan är 05:04. You're my